Hej! Välkomna till Gamla Uppsala museum. Våra ingenjörer här på museet de har precis byggt något riktigt häftigt som vi ska testa idag. Nämligen en tidsmaskin. Så det är ju den jag har här bakom mig. Det som kommer hända nu är att jag kommer snurra på hjulet där. Och då kommer det skickas en stor håv tillbaka i det förflutna. Som kommer hämta hit någon som vi kan prata med lite grann. Så vi har ställt in maskinen på vikingatid. Ska vi testa om det funkar. Östen. Östen, hej Östen, välkommen. Tack. Vad tittar du på? Det sitter liksom små vättar liksom där inne. Så tittar på oss nu. Så jag pratar med dem lite grann bara. Ja. Kan du också göra om du vill? Ja. Vart är jag någonstans? Ja, du är i framtiden. Ha. Ja. Okay. Så det är så här det ser ut i framtiden. Men du är i Uppsala, du bor i Uppsala, eller hur? Ja. Ja, så du är fortfarande i Uppsala. Okej. Okay. Mm. Ja. Men vad håller du på med nu då? Innan du kom in? Sådde bondbönor. Jaha, ja. Okej. Är det liksom det ni håller på med i din familj? Ni sår saker, odlar saker och så? Ja, vi är bönder. Det är inte så kul, men det var min storebror så åt mig att så bondbönor nu. Okej, ja. Och är det han som bestämmer? Ja, och pappa. Okej. Ja. Men förutom bondbönor, vad odlar ni med? Korn, havre, rovor. Vilket rovor, okej. Okay. Ja. Jag ser på det att du gillar rovor. Jag gillar rovor. Okay. Ja. Mamma gör mycket goda rovor. Okej, okay, mamma. Okay. Men är det liksom vanligt att ni är mycket rovor, eller? Ja, det är varje gång vi äter. Jaha, det är alltid rovor. Okay. Ja, det är rovor. Okay. Mm. Har du ätit rovor idag? Ja, tre stycken. Okej, okay. Vad härligt. Men är det liksom någonting annat du skulle vilja göra när du var bonde? Du verkar inte tycka det är så kul. Nej, jag blir bara tillsagd att göra det här. Jag skulle vilja hålla på med svärd. Ah, du vill bli smed? Göra svärd? Nej, jag vill nog använda dem mer. Som en krigare. Vad spännande det låter. Ja. Lite farligt kanske. Ja, jag använder dem försiktigt. Okej, såklart. Ja. Men vi ska ju såklart inte störa dig längre. Du verkar ju ha mycket att göra här, så en massa bönor och grejer i marken. Men det var jätteroligt att du ville komma hit. Ja, tack. Kul att få se framtiden. Ja, alla de här små vättarna du kan vinka till där. Ja, hej. Men ha det så bra, Östen. Tack för att du kom. Ja, tack. Hej. Hej.